Det är en tickande bomb som de flesta är ännu inte helt medvetna om. Det finns ett hot som är större än alla andra, och det är antibiotikaresistens. Hitta åtminstone en ny, helt ny grupp av molekyler som påverkar bakterier. Jag är ju läkemedelsforskare och jag har möjligheten att komma på de här. Jag har inte gjort det. Men det är tankar som dyker upp och så kommer man på idéer och testar att se om det funkar. Men det är så otroligt viktigt. Det är en tickande bomb som de flesta är ännu inte helt medvetna om. De vet inte att den finns, men inte hur gigantisk den här bomben är. För den är gigantisk.